Ja, det ska bli notdragning och den är tecken på att varpa är taget. Så blir det strömspejning. Att de får se hurdan ström är och vart det rinner. Och då sättes stangen i sätten och sättes tag vid och föres ut. Lapptagen först vid stangen. Och så börjar den för. Och kommer andra sidan stang och föres ut likadant. Och sättes fast igen och sen är notlassen bakett och är färdiga till stöd på. Och där så håller de på att ta upp här och så störpar de av lassen. Jag är klar för sänkning. Ett lass i gången. Och lassen är störst och dras bort kyrkan. Och nu skacklar den i stortagen i skolven. Och den är sänkningen påbörjad. En arm i garren. Och nu har en andra början. Och båda armarna sänkes det lika, då har blivit färdigt på båda sidor. Han ena sänker ovan tärning och han andra nedan tärning och var och en måste se till att garnet är klart, att inga hallar eller pollo fastnar i bukterna. Och där ut ser vi han som spelar ut den är öterhorn. Under tiden så för stangen framåt och tar en bakett och lappar in där och lappar tag. Nu rappar de ut garn och klarar efter tärnar att allt var klart i sänkningen. Som är en viktig sak, att inga noten kommer oreden i land. Där syns det hur en klara ut alla. En han som spelar ut öter horn. Det är han som spelar noten från sätten. Och likadant gör han på andra sidan. Och nu är en så gott som färdigt utspelad här bara päron kvar. Huggrullan ska dras ut, Levi på andra sidan och drar ut huggrullan. Och nu fick han tecken att han skulle bega han andra spelaren som har stått still. Han där håller det oss där till sist. Nu är han färdig sänkt. De gav tecken åt spelaren i horn och börjar köra land. Slädorna ska med bakettet hästan, notkörkan. Och där har vi klobbi, brännkärsklobben och de kör land dit till Ukvak. Där har vi en sätterisko. Förar och spelar ser vi ut på varpet. Igen kommer en som håller på till huggvaka. Och sorronen kommer bakett. Sorrovaken klar att den är klar. Och så kommer krokar karin. Och föraren håller på det förut där. Han här krokar stangen som inga har gått precis rätt, så krokar igen till vaken och så kommer föraren och för fram en ute längs åt armsteg och tojen kommer bak efter. Så han här för hela tiden. Men nu är de i horn. Och nu ska stangen vridas. Och då har jag sett kroken i vaken till bryt mot att de får vrid kring stangen i vinkel.
Och det var gjort och nu fortsätter förningen och så tar ni upp tåget där och lappar ni står och tar tåget och är färdig till på lapptåg. Men här kan ni lappar tills ni kommer till stortåg och alltid ut så kommer spelare med häst och spelar. Stortågen har en just nu. Han gav dem upp på tisi. Och nu lägger spelaren på tunnan. 3 slag. Om tågen är mjuk med om frysen så måste det vara 6 slag. Och vakuhuggningen fortsätter. Eller ett jättelukvak. De gör upp lukvak vid land och har vi varpet framför. Så karran som är ut på arbete igen har vi lukvaken. De som står framför. Och föraren är mot land och lapparen står där ut. Nu går stangen upp. Hon tas upp i lukvak. Båda lika kommer de upp. Från båda sidor. De måste in och hjälpa. Och så far in och klarar efter tåg som har fastnat i vattnet. Nu ska spelaren flytta från en rätt till en andra. Och fortsätter så tills den kommer i land. 2 vackra millan var rätt. Har inte rätten färd och så lägger ni och speltunnan och flyttar till följande vak. Eller rätt. Tar ni upp kroken som har varit huggen i isi. Och kör inte följande rätt. Och nu är avhållskaren den han ju lägger på tunnan. Och han här som är spelar så hugger kroken att kölkan ska statera på platsen att de får underspel. Sätter en bom in i speltunnan. Och bonda ser klarar efter tågen. Och nu har de färdigt och så pratar de med spelaren. Och han går till följande vak och byter och han som är stangförare måste hålla avhåll under tiden och pass på. Och de testar väl lukvak och har börjat med upptagningen utav tågen. För att få att det går till. Och igen när de sett vid lukvak och håller på det så upp hån med håvor som de håvar en regn från is. Att strömming ska bli isfria. Och när han är ena spelaren i pluggvak och tas upp tåg vid pluggvak och han ränder tid och hjälper till med. En som tar på sig isbroddan som i tramporna som var då vid millan. Han gör i tid att han ska vara färdig till Sögböga millan. Han här är nu spelaren nu vid pluggvak och spelar i sista vaken och han som är avhållskar så är vid lukvak. Folk börjar samlas vid lukvak, allklar spelaren kommer i land och har färdig spelare kommer till lukvak med tunnan och gör spelar sig med hand. Ena sidan tunnan har kommit och läggs på och han ena sätter bommen och börjar gå med hand. De är 2-3 karlar som går där. En gång med broddan på den är färdig för lukning. En är andra sidans tunna som kommer och så hugger skroten ut för att tunnan ska hållas på plats. Och då vindas snoten i land för hand med handkraft.
Under tiden sättes hästan vid kölkan och ges mat och karran tar på sig broddar fast inga syns. Och så är de klara till bugga millan. Nu kommer förebådare och plugga. Och skalvon, det är skalvon som är dubbel. En till ovantärning och en arm till ovantärning och en till nedontärning. Den kommer skalvhallan. På båda sidor kommer skalvhallan. Det är snart färdigt till gå till huknings. Noten kommer upp. Då hallan kommer upp till tunnan så är färdigt till slut. Nu är jag uppvinda på båda sidor och tunnorna och tagen tas, skalvorna tas utav tunnorna. Bör läggas på kölkar. Det är färdigt för lukning. Hälften på var tärn. Och hälften på oven och hälften på nedan. Och sen en tar garn i mitten. Han som står på släddorna är garntagare. Och de som är det här dragare i mitten är millangangare. Nu drar sig med krokar och lägges på axeln. I förra tiden så måste han ta i med båda händer. En hand var arm på och gick med rygg förr. Men nu är mycket mellan för folk till luk där vi får luk med stroff på nacken. Och då strömming kastar garnet över tärning så måste rejda så som de gör gärna. Karan som gamillan. Glada gobbar tycks det vara väntans fulla karan. Och sen när junkaren kommer. Ja, garnet börjar ligga på tärning så det är garntagare som tar rågarnet. Och där skacklar bondas Erik i kroken och garn med rygg före. Valter ovon tar en stragor. Ja, nu är noten luka och strömming bör synas näin där och var. Men lite tycks det vara. Eftersom inga har kommit vidare junkare så måste det vara lite utav strömming. Men än så vet inga förrän får. Ja, nu är slut. Det är bara några som stämmer i vattnet. Det syns att det är inga mange. Hova sig kassar. Det är så lite att de inga hovar är kölklådor. De lägger bara i kassar. Det var en kass. Hästan kommer och börjar sig klar för andra varpet. En hova färdigt och noten tas på kölkan. Då igen lägges på för följande varp. Och nu är noten färdig att köras bort. Ett varp är drag och nu bär jag iväg till följande varp. En nytt varp kommer och börjar. Stänglen går ut. Andra stången kommer och sätts under isen. Så blir det samma sak igen att lapptagen knytes vid stången. Och så rycker stången ut, det är färdigt. Och noten kommer igen till sätten och föraren har börjat. När utsivet spelaren möter hon och igen håller de på till sänknoten. Andra varpet som sänker så är färdigt. Stavas Henrik Haldare sladding som vi brukar säga. Och ställning. Och nu slapp in och hon är färdigt.
Det ger de tecken åt spelaren att inte får flytta än. Och noten utspelar vöter hon. Och så har vi föraren och spelaren på armsteget. Ett norra armsteget på hälsa. Och igen har vi föraren vid land. Han har krok och 20 nu. Han måste vara bara ensam barom med då avhållskarring håller av. Och där ut så går spelaren, han håller just på det flyttsidan. Han har flyttat till avhållskarring. Och han lägger på tunneln då han kommer till den och hackar och kroken att tunneln står på sin plats. Och han nu går för avhållskarring därifrån. Och här har vi Hälsjärs varpe framför oss. En har vi södersidan på armstegen. Så ser vi lukvak. Karran sorrar lukvak med håvor. Igen kommer inte föraren på södersidan. Eleve. Han lägger nu kroken i vaken. Hon vaken. Och nu ska stangen vridas. Han lägger kroken till brytmot. Och med 20 så bryter det. Hon ska nu vridas i vinkel. Ett landhorn och där utser vi avhållskarring och spelare. Som kommer bakett. Och varpe bör närma sig land. Och lukningen har börjat igen. Och hala på och strömming skall vi få och alla som har stövlar skall mellan gå. Och hala på och brännvin ska vi få och alla som har stövlar skall mellan gå. Det är nu notmassing som vi brukar använda då vi får mycket ström. Och nu har de lukat och har strömmen som syns i pärren tycks vara bättre. Det är bättre varpet ett. Gör det med ström, det syns. Jo, det är bra med strömming. Storväxter strömming. Där har vi Bili. Som inga fanns för. Han är kommit på isen som köpar. Här har vi strömming som sprattlar och lukvak. Och nu har hovningen börjat. 2 karrar hovar. Hilding och Västerbacken. Hovas i kölklådor. Jag är så mycket att det är 2 kölklådor. Och nu är slut för dagen och folk gör sig klar för till slut arbetsdagen. Brådskat och kväldiga har kommit att folk ska få noten klar och fara hem. Det brukar vara kallt på dagarna. Noten är färdig snöa eftersom de har kommit hit och har aktion i strömming på aktion ser ut. Nu blir det. Där ser vi en traktor som är här från Remito. På aktion i första går och han som är mäklare är han som pratar. Och nu faller slaget. Nu är strömningsålder och där har vi Knutte som kan ha köpt in och kastat lådorna och är färdig till börja vägos. Och de som har inga fått in så far hem. Här är med boar som har varit och ropat med Knutte. Här är första lådan som störpes så ur. Och Knutte jämnar ut i lådorna och jämnar upp. Att det blir ungefär. Och nu var det slut.